Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ska testa en Smedsbo Slott igen. Jag har ju några kvar här också. Testat. Här är en lagrad stout, 3 år. Om man försöker kolla på Untappd så fanns det ju väldigt många stouts. Men jag vet inte vilken som är lagrad, så jag vet inte vilken jag ska checka in. Så jag vet inte hur stark den är, jag vet inte när den är gjord. Den är lagrad i 3 år drygt då. Jag pratade med Per och det enda han sa om den, bryggaren då, det enda han sa om den var att nej, det är egentligen en enkel, stark, bra stout. Inga konstigheter, bara basic. Den har stått till sig. Ja, så det är den informationen jag har, så jag tänker väl bara att vi njuter. Tanke, den har stått länge, den har stått här, den har stått inne i rummet, men det är ganska svalt här inne, så att den är nog perfekt tempad. Borde jag vända på den eller någonting? Tror inte jag vill göra det till att börja med. Rätt eller fel? Vad vet jag. Litar inte på någon, här är ju verkligheten. Inget stort pys. 3 gånger ändrade jag mig vart jag skulle lägga kapsylen. Jaha, då borde det inte vara jättemycket bubblor, för det sa bara en liten sa det bara. Så jag kan hälla så här, helt utan att vara nervös. Ja, ingen kolsyra att tala om. Måste inte vara. Jag vill säga fattonen. Nu vet jag att den inte har legat på faten här, va? Men nästan lite vinös ton här. Faktiskt. Jävlar. Mycket till. Oj, jävlar vad oljig den var också. Nice. Inte tok. Ja, ni fattar, men känner att det är spritig, inte spritigare om du känner att det finns styrka i den i alla fall. Det känns, och jag tycker mig känna kanske fått karaktär, kanske lite vinöston i aromen. Vad vet jag? Jag tycker definitivt lite rödvins karaktär. Och nu har jag sagt både fat och rödvins karaktär. Då är det någonting åt det här hållet i alla fall. Så mycket fel har jag inte. Spännande. Skål. Choklad dadlar. Sen tappade den, inte tappade, sen tog det av lite. Sen var det en lätt vinös arom, sen kom dadelsötma kvar och den ligger länge. Dadelsötma är det där jag vill trycka på här, tror jag, i smaken. Den är ju i princip helt stilla. Den har stått, det blir lätt så, och de behöver inte vara så. Jag hade gärna sett lite fler bubblor, absolut. Jag vet inte hur den är gjord och varför den är så, men det är definitivt, jag skulle vilja säga, en rödvinskaraktär. Säg sheriffat eller någonting då. Nej, den är mer, den är kraft, den är skarpare, mer med skarpare menar jag, inte sheriff. Sheriff kan ju vara mild och len. Om man tänker rödvin kan det vara lite mer, ja, skärande, det är fel ordval här, men jag tycker mig känna det. Med det sagt så tycker jag att den är trevlig. Bubblor saknas, det hade jag gjort lite till. För hade den varit lite, när jag säger dadlar, då är det sött, men det är den tonen som finns, den tonen. För den har en, annars hade man kunnat sagt med det jag säger här, då kunde man trott att det var en barley wine nästan. Men den har en, ja, högre syra, skulle jag säga. Så därav den vinösa, och det är det som inte gör den till det, säger jag. Annorlunda, kul,
Spännande. Säger det igen. Bubblorna saknas. Vad sätter vi för betyg då? Jag vet inte. Jag kan ju checka in den så. Eller jag kan ju. Men jag kanske, då kanske jag checkar in på fel. Så det tänker jag inte göra. Det är inte femma. Det är bättre än en fyra. Inte 4,5. En sip till. Otroligt annorlunda. Men vi stannar på en fyra. Supertrevlig. Och annorlunda, otippat. Men bubblor hade det gjort sitt till. Syn. Ja, vi stannar på en fyra då. 3 år lagrad stout. Med vinnare och satoner. Från Smedsbo. Tja! Thank you.